I believe you have to fight fire with fire. Politics is a dirty game. It is a dirty game. How do you win at that game? They suffer from massive Trump derangement syndrome, TDS. First of all, medical marijuana is amazing. And I've had friends and I've had others and doctors telling me that it's been absolutely amazing. The list of clients that went wild is not the case. Yeah, it's very interesting. The following is a conversation with Donald Trump on this Let's Friedman podcast. Alltså det här är så jävla typiskt mig. Jag har inte vloggat idag, men jag bara, fan, jag måste berätta. Så, jag är på lunchrast och jag hade matpreppat. Och maten blev så jävla äcklig som jag lagat. Så nu är jag arg. Så nu letar jag efter någon smoothie eller alltså någonting som bara kan rensa de här smakerna från min äckliga matlåda. Väldigt fint område här alltså. Vi är här och spelar in Sex and the City. Fast på andra sidan är det. Have a good day. Thank you. Jag gick in på den här. Det var en liten så här deli-butik. Det här var akut alltså. Usch vad det är. Och det var jag som lagade maten också. Smakade så jäkla äckligt. Nu mår jag mycket bättre. Lite spontant äventyr så här, herregud. Det här gjorde verkligen susen. Men gud, jag hade så här yoghurtklumpar i hela ansiktet. Är det bra nu? Tänk om, tänk om, tänk om. Så vackert, herregud. Jag bara drömmer. Kostar väl dyrare än mitt liv. Åh, gud. Men nu går jag tillbaka till butiken. Han jag jobbar med är jättesnäll. Och den här hjälpte. Sådär då, en arbetsdag avslutad i onsdag och imorgon är jag ledig faktiskt. Så, det ska bli härligt med sovmorgon. Alltså jag måste se om jag kan hitta tunnelbanan också, för jag lär mig fortfarande vägen här. Ja, så fint område alltså, herregud. Det här då. Här bara luktar pengar. Nu är jag hemma i Queens. Äntligen. Jag är hemma. Jag lagar mat. Jag har fått lite grejer från ett samarbete jag ska göra om några veckor, så jag kan visa det också. Men nu så håller jag på och steker lite bananpannkaka grejs. Det här får mig att känna mig som hemma. Så jäkla gott. Jag håller på att bränna. Okej, så kolla här i första lampan. Jättesöt. Och den liksom så.
som man trycker. Och den här. Titta då. Så kan jag ändra färg. Jag kan bestämma liksom. Jag tyckte den var jättesöt. Ja, det är lite kul. Nu stänger jag av. Så. Men lamporna var söta, visst? Jag ska få massa annat. Alltså den där smileysen, päronet, jag beställde inte den. Så jag vet inte vad de håller på med. Jag skickar mig allt möjligt. Det ska bli spännande. Men nu ska jag äta min banan. En pannkaka-grej. Jag tänkte prata mer. Alltså, jag har funderat jättemycket på om inte pengar var orsaken, skulle jag vilja bo här eller i Sverige. I Stockholm. Jag kan bara bo i Stockholm just nu. Men, och jag, direkt så lutar jag mig åt Sverige. Jag bara, Sverige är bättre överlag. Det är tryggare och så. Sen jag flyttat hit har jag inte kunnat gå på toa normalt. Jag får utslag. Man ser, jag mår bra typ. Eller alltså, ja, jag fan. Ljuger jag för mig själv. Och bara, jag måste vara positiv och så. Och hit och dit och... Jag saknar nära och kära och sådär såklart jättemycket. Om jag kunde haft råd att bo jättebra här eller jättebra i Sverige, skulle jag valt New York? Jag vet fan inte, helt ärligt. Jäkligt svårt. Sverige är mer tryggare och bekvämare överlag och livsstilen och så. Jag vet inte, jag återkommer. En sekund senare så är jag här. Människorna här är det som gör det. De snälla, de elaka. Det finns elaka människor överallt. Men alltså, jag älskar. Alla är så snälla, trevliga och sådär. Men i Sverige finns det snälla och trevliga också. Men det är lite annorlunda här. Gud, förlåt alltså, jag vet inte. Jag tycker fortfarande överlag att Sverige är bättre. Sen om du är rik och har massa pengar och så, vart vill du spendera dem? Men fan, Sverige ändå. Jag försöker tänka liksom, jag vill välja New York. Jag vill välja det här stället. Men, herregud alltså. Nej, jag vet inte. Jag tänker på er, skulle jag vilja uppfostra ett barn här? Eller i Sverige? Alltså, Sverige, visst alltså. Det är det jag tänker liksom. När man vill skaffa familj och sånt där. Jag tror inte jag vill vara här. Det är inte det svaret som jag vill ha. Jag vill ju säga, jo, det är här jag vill bygga mitt liv och sådär. Gud vad svårt det är alltså. Och det är det att jag vet inte om jag... glorifierar, säger man det? Glorifierar Sverige för mycket. Fast vi har problem och jag hör mycket vad som händer hemma och jag vet inte om jag skulle vilja till exempel bo i Rinkeby och låta mitt barn växa upp där. För jag kan säga en sak, ska jag vara ärlig med er? Och min kille påminner mig om det också. Alltså, det finns problem i vissa delar i Sverige. Eller alltså områden. Till exempel när jag joggar här i USA ute, ja, det är så här folk som ropar på en och liksom håller på och catcall och sånt där. Alltså det är väldigt annorlunda. Till exempel i Sverige många gånger så har jag blivit tillsagd så här, som kvinna då, täck dig, du ska inte ha på dig såna kläder, täck håret, de tror liksom att jag är en muslimsk kvinna fast jag inte är det. Och det är inget fel att vara det, men det finns vissa områden i Sverige som tyvärr har hamnat utanför samhället. I USA så är det inte så. Människor, visst, de har områden där det bara är latinos och hit och dit, men de är ändå först amerikanare, förstår ni? Den här egyptiska mannen som sålde halalmat häromdagen, han var från Egypten som sagt och var jättetrevlig, men han var först och främst amerikan. Och så är han liksom från Egypten. Men Sverige
har totalt misslyckats med att få människor att känna det som deras hem först och främst. Jag tror att när de känner att de inte aldrig kommer bli en del av samhället, då drar man ju sig naturligt i sina egna och kör sitt race. Och vad de tror och tycker är det rätta och braa och så. Och det blir problematiskt. Jag skulle nog inte vilja att mina barn växer upp som jag har gjort. Men samtidigt så vill jag ändå att de ska förstå verkligheten och så. Jag vill inte... förstår ni liksom, har de i deras lilla bubbla, trygga bubbla och så. Men jag, ja, samtidigt vill jag inte att de ska vara med om saker som jag har varit med om. Det där är inte lätt alltså. Men jag är liksom i den åldern där man vill tänka på familj såklart och allt sånt. Och, ja. Min kille säger alltid såhär, att jämför hur det skulle varit om du var hemma i Sverige och USA. För att som sagt, till och med till han så... voucher verkligen för Sverige och hur bra det är, men han vet ju hur jag var när jag bodde i Sverige och sådär, hur jag mådde, hur jag tyckte och kände och pratade om vissa grejer. Och han sa själv att han skulle inte vilja bo till exempel i Rinkeby, han skulle inte vilja bo där. Majoriteten av gångerna där jag blivit liksom blivit tillsagd att jag måste täcka mig hit och dit, det är liksom i T-centralen, men det är ju från en viss grupp män. Extremister är vad fan man ska säga, som tar sig friheten och att de är så bekväma att säga det. Här i USA, ingen man eller någon skulle bara våga och säga täck håret eller du kan inte gå klädd sådär. För de vet att det är USA, du kan göra vad du vill, du kan gå klädd hur du vill. De skulle aldrig våga säga det, de kommer få käftsmäll. jag vet inte, jag känner inte riktigt att jag förklarar mig riktigt bra. Inga ställen är ju perfekta. Som sagt, det är massa problem här också så. Nej, det är bara mycket jag har i tanken och sådär. Men ja, jag ska i alla fall äta min mat nu. Och så avslutar jag videon här helt enkelt. Om Sverige eller USA, vilken är bättre? Jag tycker nog fortfarande Sverige, men jag vill bo där på liksom, jag vet inte. Puss och kram på er, så ses vi i nästa video. Hej då. Och jag är ledig imorgon. Hej. Men kolla. Hej. Olika färger.